Ja, Lennart här. Hej Lennart, ni som har Nina Drackfors. Tjena Nina! Hej! Vad underbart att höra din röst. Ja, vad trevligt. Vilket trevligt Ja. mottagande. Är du någon slags av relationscoach eller? Ja, nej, men jag har jobbat med det här i 20 år typ, så att jag menar, relationer är min grej, ja, liksom. Så Ja. att, och, men även du, liksom du, så är jag uppväxt med det finska blodet och har lärt mig att vad fan, liksom, hur tar man hand om ett folk? Och det har jag växt upp med, alla historier med min farfar som åkte i vit skiddräkt och blev skjuten faktiskt 7 gånger, 7 skottskador. Men de sitter ihop honom och ut igen och så höll han på liksom. Och du vet, när man är uppväxt, och det är det jag försöker få fram i mina videos nu, att vi är uppväxt i olika kulturer på gott och ont. Men det gör ju också att vi har olika drivkrafter. Och jag har väldigt mycket finsk sisu i mig, att jag kan aldrig hålla käften. Men jag har tränat mig på att bli mer nyanserad i mitt språk. För jag menar, jag jobbade 10 år som livvakt då i Stockholm. Jag var vaktchef på Alexandra och andra ställen. Du vet, jag har ju hanterat juggar och bikers och galna människor och blivit skjuten på, knivhuggen på. Alltså, jag har varit med i hela det här. Så att det är liksom en annan verklighet än de här skrivbordskommunisterna som nu sitter och tycker att de vet allt om samhället. Tjena. Och då får man ju anpassa liksom att även människor som kommer utifrån har en annan agenda i sitt sätt att uttryckas och så vidare. Och jag menar, det jag växte upp med, det var ju att alla invandrargrabbarna skrev skärmota åt oss. Vi var skärmota hela tiden. Har man hört det i 10 år så vet man ju liksom att det är inte vi som är de onda och det är inte vi som har de fulaste orden, utan de ligger ju faktiskt kulturellt sitt här och där. Jag funderar lite på det som har hänt dig nu det senaste. Har du varit med om något sånt här tidigare, att bli utmålad som rasist och främlingsfientlig i tidningarna? Nej, och det är det som är så intressant, att jag har varit flera år på P4 Radio som varit relationsexpert. Jag har varit med i produktion Let's Dance, bakom scenen i och för sig. Jag har varit inne och coachat i olika tv-sammanhang. Men nu när jag hamnar i ett eget tv-program, Skilsmässohotellet, då helt plötsligt händer det. Då helt plötsligt så händer det här. Och det som är intressant, Nina, är att det som för månader, jag har inte fått ett personligt hat-sms, mail eller samtal. Ingen har ringt direkt till mig och hatat mig, utan allting händer uppe på nätet. Och då förstår jag att det här handlar ju inte om mig egentligen. Det här handlar ju om någon sån här hatklimat som man bygger som ett filter som ska synas där ute. Men det är ju ingen av dem som har kommit till mig. Och då bara så här, why not? Jag snackar med Peter Wahlbeck, han har ju fått direkta samtal, direkta mail. Samma med Marcus Birro, har ju varit översköljd av hatmejl. Jag har inte fått ett enda mejl. Det är helt galet. Men varför tror du att det här drevet har startats mot dig då? Tror du att det finns något syfte, någon agenda? Känns som att jag tror alltid på det stora hela, att det finns ont och gott. Och när det onda känner sig hotad av någon budbärare, så nog fan, så blir de kanaler för den där onda kraften. Och sen så är det lite mörker och ljus sådär. Och jag tror att det här är meant to be, för att komma upp på scenen. Det är som en polare sa till mig igår, fy fan vilken PR du får nu. Nu du har ju velat ha debatten, nu är du ute. Nu slipper du vara i källaren. Du har ju ropat flera år efter att få vara med i debatten. Du har ju suttit och skrivit insändare, jag har ju suttit och debatterat i alla möjliga media och så vidare. Men jag har ju aldrig blivit insläppt fast jag har ropat till journalister och politiker. Så att det är ju det som är så spännande, att det är så här det skulle se ut för att komma ut. Att du måste bli utmålad som någon smutsig rasist, och då börjar Ja. debatten. Ja, och det är ju det som är så intressant, för att nu har ju jag har så starka, alltså moderata politiker messade mig. Tjena, tjena, fy fan vad du är bra. Gissa om vi stöttar dig, säger Moderaterna till mig. Hallå? Så det är någonting som är jättekonstigt i det här. Men att stå i centrum på det här viset och samtidigt veta att alla som hör av sig till mig hejar på mig. Jag har inte fått någon prat på mig personligen överhuvudtaget. Vågar de inte, eller vet de att det innerst inne inte handlar egentligen om mig, utan det handlar bara om den här grejen att sprida hat? Jag vet inte. Tror du folk är rädda?
Och att du nu har blivit en symbol för att våga stå upp och våga prata om det som etablissemanget vill tysta ner. Ja, det tror jag. Jag tror att vi alla har syften här på jorden. Och nu råkar väl kanske, jag har alltid varit krigare. Jag har alltid varit den som stått upp för de svaga. Och nu har väl livet i stort bestämt att nu är det dags att ta kampen. Och ja, nu hamnade väl jag där. Då litar vi på. För jag har känt mig så lugn i det här, Nina. Jag har inte haft ont i magen. Jag har inte känt mig rädd. Jag har känt mig så lugn hela tiden. Mm. Det känns som en stor frid som vilar över mig. Och sen får jag när jag mediterar, vilket jag har gjort i 25 år. Mm. Får jag instruktioner. Prata om det här. Och gör bara video, för det kan inte missförstås. Mm. Så jag sitter ju bara och matar ut videos nu. Och det är inte jag som bestämmer. Det är mer något högre som talar om det. Så att det är så jävla härligt. Mm. Och jag vet att du håller på med liksom personlig utveckling också. Så jag fattar att man kan prata lite det här språket med dig. Jag vet precis vad du pratar om. Och det är det jag känner med dig. Och jag menar, jag har ju sett upp till dig tidigare innan jag kom in. Och jag har ju följt debatterna. Och jag har ju debatterat även anonymt på andra sajter. Mm. Där jag har liksom skrivit om det här. Jag vet att det är obekväma saker. Men man syns och hörs där liksom. Då har jag liksom haft ett alias i det. Men du har ju verkligen frontat och konfronterar. Det är ju verkligen din gåva att kunna göra det. Jag njöt ju när du hade ringt Sverker Lenas här. Liksom. Han var bara svarslös. Mm. Det var bara bullshit. Mm. Precis, det var bara bullshit. Och det är så enkelt just det här att bara ställa frågor och så synliggöra deras svar. Man behöver ingenting mer. Nej. Jag fick faktiskt, jag har fått kritik från en högt uppstående person. Och då var det precis den här personen sa att ni på Granskning Sverige, ni vill ju bara klämma åt dem här och lura in dem i en fälla. Och då sa jag det, nej, det är faktiskt inte så, för att vi behöver inte det. Utan de lurar in sig själva genom hur de svarar. Ja. Och jag har ingen ansvar för hur de svarar. Nej. Det får de stå för själva. Ja. Och är man trygg i sin sanning och det man har gjort, så svarar man ju på frågor tryggt. Men det är det jag ser att ni hela tiden, ni avslöjar att de är så otrygga och vet inte vad de har gjort egentligen. Mm. Och det måste ju upp på ytan, för det är så hela debatten har varit. Mm. Det är så enkelt liksom, att bara visa upp sanningen. Och det är det du gör nu. Du gör ju det genom att bara stå där. Egentligen så står ju du bara där med din kraft och energi. Och de gör allt jobb genom att visa upp sig själva. Ja, nej, men så är det. Och jag vet, ja. Har du börjat göra filmer alltså? Har du gjort det förut eller har du börjat nu på grund av detta? Nu har jag börjat. Det här började ju i lördags morse, vaknade jag klockan 6 och sa, nu ska du göra en film och den ska vara så här. Så pratar jag bara rakt ut det som är. Jag redigerar ingenting utan det är ett mänskligt samtal. Mm. Och så kör jag på det. Ja, så att nu har jag lagt ut 4 filmer. På min Facebook-logg. Har du hört talas om folkets demonstration? Ja, gud ja. Vad tycker du om den? Nej, men den är ju lysande. Ja. Det är ju precis det vi behöver. Hur ställer du till att tala på sådana demonstrationer? Absolut. Okej. Okay. Nej, men grejen är, jag funkar så här, Nina. Ja. Jag tror inte. Jag står ju på den här sidan där jag förstår att... Jag snackar ju med Salle. Jag snackar med dig, jag snackar med Janne Sjunnesson. Och det är inga onda människor. Nej, precis. Nej, de står ju där för att de talar sanning. Mm. Jag står här för att jag talar sanning. Merit Wager står där för att hon ska tala sanning. Mm. Och det som man har, alltså alla som har gått före har blivit korsfästa. Och det är ju samma egentligen med hela SD. De har ju talat sanning, men alla som talar sanning blir rasister. Mm. Det är så klimatet är. Mm. Och det här vill jag ju gärna lyfta med internationell media liksom också. Att de fattar ju det här. Ja. Som en dansk tidning, skulle man ha ingång där eller vad som helst. Att berätta om bilden av Sverige, hur demokratin är en diktatur. Att vi gärna säger att det är en demokrati, men... I Sverige tror man att jämställdhet blir när man byter ut ordet han och hon mot hen. Och det är ganska kul om man säger det på engelska, för hen är ju höna. Så att det är ju så här man gör, att man
och det hela sanningen ska byggas upp bara på ord, inte på någon substans. Vi säger demokrati, vi säger yttrandefrihet, men hur lever vi den? Jo, vissa får hata. Jag menar, hon, Athena, vad hon nu heter, som var sommarpratare, som får tala om, och Åsa Romsson som får tala om att vi vita män är ondskan på jorden. Det får man säga i yttrandefrihetens namn. Men jag får inte kritisera dem som säger så, för då är jag rasist, eller då får jag hatas. Så att det där hatet jag tänker kämpa emot, så att det är det som stoppar våran sunda utveckling. Det här feministgrejen du sa, att du ville utvisa dem till Sydpolen. Har du fått feminister som har hört av sig till dig och sagt, åh vad du har kränkt oss, Lennart? Ingen? Nej, ingen. Jag har inte fått ett enda samtal eller negativ pålaga på mig personligen. Det är ingen som har tyckt det. Mm. Och jag menar, så här funkar det. Att om jag säger banan och du bara, nu blir jag kränkt. Mm. Okej. Men varför blir du kränkt av det här? För till slut måste du sluta säga ord överhuvudtaget. För någon riskerar ju att bli kränkt. Och blir man kränkt så visar det sig att jag är otrygg i min egen sanning. Mm. Och om jag allmänt säger ordet feminist och tycker att jag tycker att de flesta feminister gör dåligt arbete, sen blir feministerna galna. Sanningen är ju då att de kommer i kontakt med det jag triggar, är deras eget dåliga samvete som gör att de vet att de egentligen inte gör sitt jobb. Men för att slippa känna smärtan i den förnekan så attackerar, skjuter man alltid budbäraren, den som påminner den om sanningen i dem. För jag menar, du vet ju, Nina, ska vi kunna lösa en ny situation och vi jämföra den med visionen, och för att kunna göra arbete måste vi lyfta upp allting som brister och allting som är bra. Mm. Vad man gör nu är att man förnekar det som brister, man lyfter det som är bra, och sen så låtsas man att man redan har en vision som inte finns här. Och sen så i den rosa drömmen så ska vi bara lägga locket på. Vad var det nu man sa? 70% av befolkningen nu är emot, tycker att vi tar emot för mycket invandrare, att integrationspolitiken inte funkar. Så nu har vi ju en majoritet med oss, men de flesta är fortfarande rädda att bli stigmatiserade. Det är därför vi behöver visa att nu har jag blivit stigmatiserad. Men hade jag varit Marcus Birro så hade jag velat flytta till Italien, backar undan och ber om ursäkt. Så gör alla. Det är bara det att jag rannsakar mig själv. Har jag något att be om ursäkt för? Nej. För folk har valt att tolka mina uttryck enligt sin egen agenda, och det handlar inte om mig, för de känner ju inte ens mig. Precis. Ja. Så jag står ju bara kvar och nej. Mm. Och så förklarar jag, men väljer de att inte köpa förklaringen så ligger fortfarande inte problemet hos mig. Det ligger hos dem. Precis, och det var ju som den här DN-artikeln, han som skrev den, han byggde väl egentligen hela sin artikel och argumentation på hur du kränkte invandrare på två citat mer eller mindre. Det var väl inte mer? Nej, precis. Och det handlade om väldigt taskigt underlag, tänker jag. För att jag menar, du är ju som du säger, du är en man som har otroligt lång erfarenhet av att hjälpa och coacha människor och få ett bättre liv. Och jag antar att du inte har gjort någon skillnad på vart de kommer från överhuvudtaget. Nej, precis. Och jag menar, jag har jobbat med i 4 år nere i Södertälje där jag byggde ett projekt ihop med mina kollegor. Jag var den som var mentor i projektet där vi hjälpte syrianer in i arbetslivet. Är man rasist om man väljer att göra ett projekt för syrianer in i arbetslivet? Nej, jag tror inte det. Jag har jobbat på Alla kvinnors hus och suttit och gråtit ihop med hedersbrottsutsatta kvinnor. Det är majoritet på Alla kvinnors hus nu och sådana. Vilket chefen sa att det är jättekris det här. Mm. Jag är en av mina äldsta vänner är huvudansvarig för... Alltså är det chefen över projektet som ska bland annat utvisa 80 000 som ska ut ur landet. Han har huvudansvaret för det här. Och jag pratade med honom igår. Och han sa, fy fan vad jag supportar dig. Jag supportar dig så jävla mycket. Men jag får inte prata. Jag får inte berätta. Han har varit i Afghanistan som militärpolis, utbildad polis i Afghanistan. Han har varit där i 5 år. Mm. Och han kan berätta. Men han får inte berätta, för det fanns sparken. Mm. Alltså, och det handlar ju om att vi måste vara språkrör för dem som är stigmatiserade. Men vad,
ja, men just att tala deras språk och deras erfarenhet och vidareförmedla den till folk. Lär veta. Vi måste bygga ett mer öppet samhällsklimat, tänker jag, där vi vågar vara sakliga framförallt och prata om tuffa saker. För det här är klart att det här är tufft. Det är inte kul att säga att vissa saker, men vi måste ju våga se och vara sakliga i det vi ser, tänker jag. Ja, precis. Och jag är så trött på att höra att människan i fokus anses vara suicide. Folk har inte, och jag har berättat att jag startade den med terapirum. Och den har varit offentlig fram till innan jag började på skilsmässhotellet. Och det var medlemmarna som sa, vad fan, vi kommer inte få vara fria här och ventilera oss för att liksom, och ha vår speakers corner. Och det man inte tittar på, varken hos mig eller där, är ju att vi pratar inte bara integration. Nu har det varit den största frågan, för folk är mest berörda av den. Och så har det varit hela samhället. Men vi pratar ju också ekonomi och miljö och andra frågor, skola och sådär. Men allt är ju kopplat till integration nu. För integrationen eller misslyckandet påverkar ju alla områdena. Så är det ju. Och jag säger, titta på det hela liksom bilden. Det finns ett andligt budskap som jag försöker följa så gott jag kan. Fatta beslut som är bäst för alla inblandade parter från och med nu och för all framtid. Det är bästa budskap jag försöker navigera efter. Vad är bäst för oss? Vad är bäst för flyktingar, invandrare, kvinnor, barn och så vidare för all framtid? Precis. Ja. Hur, jag tänker, du var ju med, nu såg inte jag det programmet, men du var med på Robert Aschberg och Aftonbladet har skrivit om dig, Expressen har skrivit, Metro. Dagens Media, DN. Hur tycker du att den framställningen har varit? Nej, men de har ju bara satsat på att förstärka bilden av mig, alltså att skapa en konfliktsituation mellan att en kille som ska vara the good guy, han är så där behind the scene. Han är egentligen sån där. Han är en falsk profet. Det är ungefär det som har varit själva agendan i hela den här debatten har det varit att framställa mig dålig dager för att kunna göra ett scoop. Jag tänker, hur var det hos Robert Aschberg? För Robert Aschberg är ju en vurmare för att vi ska öppna gränser och inte tänka så mycket kring invandringen. Det är min uppfattning då. Och han ska ju även åka till Åland och berätta om sin resa som han har gjort till Grekland, tror jag det var, för att ta Lefkos där och ta emot de som har korsat Medelhavet. Hur var det att vara hos honom och prata? Robert Aschberg för det första, han säger till mig personligen, säger, för TV4 ville inte jag skulle vara där, för de trodde att det skulle bli värre som Robert Aschberg är som han här. Men jag pratade med Robban och förklarade för honom att nu har jag fått ett drev på, men ska du köra drevet du också så kan du bara glömma mig. Han sa nej, absolut inte, och jag lovar från hjärta till hjärta, för jag vet vem du är, sa han. Jag vet vad du står för. Du är ingen rasist, du är ingen främlingsfientlig. Och varför jag vill ha med dig är för att du är med i skilsmässhotellet. Visst, vi ska snacka relationer i Let's Dance och att det påstås orsaka skilsmässa. Det var huvudagendan för honom precis samma dag. Och TV4 säger, men det är bara ett bakhåll. Det är bara ett bakhåll. Nej, för Dörmot som jag känner som var domare i Let's Dance, som att jobba med det, han skulle komma, Laila Bagge skulle komma. Ja. Ska de ta in det för att det var ett bakhåll? Och jag kände ju med Robban att, och så sa, men Robban sa, det här som har hänt idag då? Ja, men den måste vi naturligtvis ta, men den städar vi undan fort, för vi ska fokusera på Let's Dance. Och sen så kommer jag dit och TV4-chefen Anna, vad fan hon nu heter, nya, jag pratade med henne. Hon ville inte jag skulle vara med, för hon trodde det skulle förvärra det hela. Då erbjöd TV4 mig istället att vara med i TV4 morgon 6:45 dagen efter och snacka med Steff och hon Strömstedtskan. Då ringde jag Robban och sa, men nu har fyran faktiskt erbjudit mig en plattform och den ska jag vara trogen i och med att det är min uppdragsgivare. Ja, men jag förstår, men ring mig om det ändrar det, säger Robban. Han var helt ödmjuk i det. 10 minuter senare ringer TV4 igen och säger, nej, tyvärr, vi ska inte ha med dig. Så här jättekort och avvisande. Och jag bara, shit. De erbjuder mig en plattform och hade en möjlighet och sen tar de ifrån mig den. Då ringer jag till Robban och säger,
De vill inte att jag ska vara med i fyran. Ja, men då kommer du till oss. Och sen ringer fyran mig klockan 9:30 på kvällen. Var är du? Var är du? Ja, nu är jag på Strix Studio. Mm-hmm. Nej, men du lovade ju att inte vara med. Vadå lovade? Ni lovade mig en plattform. Och ni tog bort den från mig. Och ni har sagt att jag får klara mig själv nu. Det har ni faktiskt sagt till mig. Och jag letar. Jag är mästare på damage control. Det handlar om för mig att tala sanning. Mm. Och nu helt plötsligt dyker Robban upp. Och då säger han till mig. Så här, du vet att jag är trolljägare och annat. Så att jag menar, och jag står på din sida, säger Robban. Han var helt ärlig, för jag såg i ögonen på honom att han var helt ärlig i det. Mm. Och det är ju, de som ser säger ju att det är helt galet att Robert Aschberg, som egentligen borde hata dig mest av alla i den här, liksom står längst fram. Han är den som står bakom dig. Ja, det är lite överraskande faktiskt att han inte... Ja. Ja, Marcus Biro kom ju inte till Aschberg. Nu satt ju Peter Wahlbeck i där också. Han berättade för mig också om näthatet han har råkat ut för, att han blev kallad för rasist. Mm. Av sina kollegor, för att han har varit opolitiskt korrekt. Då. Ja, men det finns den rådande agendan. Och då ska det tystas ner på alla sätt. Och så tystar man ner det antingen med högerstämpel eller rasist. Eller, och kan man inte applicera någonting av de två, då tar man till den lite mer mjukare främlingsfientlighet. Mm. Har jag sagt. Man använder de tre maktbegreppen för att se till så att människor tystar och så att människor inte anses vara seriösa. För de är minsann högerextrema rasister. Mm. Det är så skamligt beteende alltså. Jag tänker ofta så här, att anledningen till mitt engagemang, det beror inte på att man, vad ska man säga, vill att andra människor ska ha det dåligt på något sätt. Men jag har ett ansvar för mitt barn. Och jag har ett ansvar för det här samhället utifrån min del. Men framförallt så har jag har ett stort ansvar för mina barn. Och om jag ser att någonting inte kan, eller att någonting kan sluta illa, då anser jag det vara min skyldighet att påtala det. Så att jag menar, någon gång kommer inte jag finnas kvar. Då vill jag att det här samhället ska finnas kvar. Ja, samtidigt ja. Som du sa där, hur hjälper vi bäst? Det är också ett fokus för mig. Och jag tänker så här, att 163 000 människor som kom hit som asylsökande, när det finns 60 miljoner som flyr runt omkring i världen. Det kan inte vara det bästa sättet. Det är för mig helt ologiskt. Det bästa sättet för mig måste vara att vi på något sätt är i de här länderna och hjälper upp och bygger upp dem. Det måste vara det. Vi får inte släppa det. Liksom. Jag vill prata på alla arenor. Och sen, för jag står ju själv för att vi ska ju prata där vi är inbjudna. Man ser den avsändan. Oj, när SD står så, då är de rasister. Mm. Och sen, jag fick ju se samma sak. Jag pratade om ålderstest på unga. Dagen efter kommer Aftonbladet och hela regeringen ska införa ålderstester på grund av samma orsaker som jag har sagt. Och jag är the bad guy. Mm. Och sanningen går inte att hända. Och jag tror verkligen på det, att sanningen kommer göra oss fria. Absolut. Då ger jag deras nummer till dig, eller till dem. Ditt. Ja, men det för det skulle jag se fram emot väldigt mycket. Ja, nej, men alltså jag står gärna där och säger vad sanningen är. Och när folk samlas i en kraft som är motsatt den här elitens tankar, så är rasistämpen och alltihopa så stark. Men ska vi vara smarta, så ska vi också tänka på hur ogör man problemen framåt. Jag skulle kunna, och vi skulle kunna faktiskt uppmana så många invandrare som möjligt som faktiskt tänker som vi gör. För jag träffar ju så mycket invandrare som säger, vad fan håller ni på med? Och de själva ser hur det här funkar. Bland annat i Tensta så har jag en del familjer som verkligen vill kämpa för rättvisa och fattar inte varför inte Sverige gör det här bättre. Och det är invandrarfamiljer. Man kanske skulle bjuda in dem. Men vi har gett dem i förorten också där som radikaliseras. För det är självklart att det finns människor där som inte vill ha det så. Men vi överger ju dem. Mm.
Nej, men det är fruktansvärt. Fruktansvärt upprörd och ledsen faktiskt. Ja, men du Lennart, tack för samtalet. Och det var gött att prata med dig. Ja, men det är fantastiskt. Och låt oss fortsätta samtala. Och ja, jättegärna. Och jag kommer ge ditt namn som förslag på talare. För att jag tror att det kommer bli stora rysningar för alla som är där. Ja, men det är jättebra. Mm. Ha en fin dag. Du med, all kärlek till dig. Detsamma. Hej då. Bra, hej.